Se, nu är det fyra ljus i en rad. Det är fjärde advent. Jag sitter och ser på dem, lycklig och glad. Och mitt hjärta är vänt mot honom som kommer och stannar hos mig. Som jul i mitt hus. Och sveper mitt hjärta, mitt hem och min stig i ett aldrig slocknande ljus.